Är inte snäll att skrämmas. God dag, hörni. Hallå. Eller god kväll. Vi gör ett kort levlingsäng. Ja, jag är snart i mål redan så. Ja, jag börjar nyss. Aj. Jag ser att jag är snabb som en vässla. Ja, du är för snabb. Jag måste däremot fixa ljudet. Här var det väldigt lågt. Aj. Nej, min häst fastnar i allting idag. Ja, det är inte min. Nej. Vi är alla lite trötta så det kan bli lite flumde flumme eller så blir det jättetyst istället. Ja. Prosit. Nej, host. Prosit. Jag har ju för sig ett nytt namn. Hailey. Ett nytt konto. Ett nytt konto som blir mitt main-konto. Jag är inne på mitt main-konto. Jag är inne på mitt före detta main-konto. Men jag tycker Hailey Nightstorm är bättre för att det är kortare att skriva. Ja, men det är mitt med. Aj, jag slog i skallen. Där har vad vi var henne. Det bra? Vad var det bra för? Där har vi henne och hon glider och jag måste stanna till lite. Nu ska vi se, där ska vi ha och det ska vi ha och där. Så, nu kör vi. Brum brum. Brum brum, det är inga bilar här. Jo, där har vi henne. Min, woho! Min lilla guldklimt. Ja, som är framför. Du är bakom mig enligt min dator. Nej. Jag är snabbare än vad du är. Fina. Aj, jag slog nästan i nosen. Ja, jag har halvt det nya sättet på mig från Bergnäsans bana. Man måste vara populär för att kunna få tag på det. Men det vet ni nog allihopa. Jesus, vad folk skriver. Rosetten däremot, den är inte ifrån början med nästans bana. Den är från globala. Globala köpen. Är det någon som har fisit? Om det är den här fisen ifrån den här bilen. Får jag upp silver i level 14 idag? Troligtvis inte. Det blir nog säkert. Är fin dörr? Åh, jag kommer nysa snart. Jag sprang förbi henne. Smart att göra det också. Ja, men eller hur? Jag känner mig lite seg i skallen. Ja, men det har varit hela dagen så ut. Jag tror att det har att göra med vädret. För det är så skumt väder idag. Ja, och min kusin snäpar. Jag kan inte svara. Lite svårt det. Ja. Jag har inte pratat med mina kusiner på väldigt länge. Jag har bara kontakt med en kusin. Det var för att hon är jämngamla, lika gamla så. Alltså jag förlorar henne. Vi får samma år. Samma år. Aj. Min häst vägrar. Lyssna på mig. Det är väl som vanligt då. Pintoraberna har inga problem med. Dock. Nej, de är söta. Ja, jag ska med på Bergnästans camp sen. Jag har vunnit fem gånger. Kan jag få komma till andra eller? Jag vet inte om min pintor av kan den här level 5 eller 6. Wow! Där var en skum sväng. Och jag slog min personliga rekord. Jag hoppas på att jag kommer på andra plats typ. Du säger inte för mycket.
För att jag har kommit först, alltså etta, 5 gånger nu. Jag är lite trött på det nu. Jag kan inte hjälpa att jag har en snabbest. Jag lägger så här 3, 2, 2, 2, sen 1, 1, 1, 1. Vi får väl se. Men jag kommer att spela in mycket på sen på Hailey Nightstorm som också finns på den här servern. Marshmallow Cloud. Sen kommer jag nog spela in lite på Antoni också som finns på Airstorm. Ja, mellanlandar bara i Marshmallow Cloud tills Airstorm öppnar. Airstorm öppnar. Ja, när det öppnar det vet vi inte. Nej. Det blir väl augusti typ. Så jag har liksom bara en liten mellanlandning just nu. Eller i juni någon gång, jag vet inte. Ingen aning. Jag försökte mejla till dem och de bara, nej, vi kan inte veta när de öppnar. Det är när vi öppnar, när vi känner för att öppna. Så jag vill det bara, okej, tack. Jag vill ju bara ha ett totalt datum. Mm. Men jag missar. Alltså, man ska absolut inte köra banorna idag med araberna. Alltså. De verkar inte riktigt var med på noten här då. Så ni kommer få se mig fejla lite till och från, men det får ni bara ha tålamod. Det kanske blir en jätterolig och skrattig video istället. Det här gillar inte jag när man ska hoppa här. Nej, vet man ska hoppa så långsamt och det tar så lång tid. I slutet kan man springa fort. Ja, om man inte fejlar som jag fick på film. Det gjorde inte jag. Spring in i mål. Jag failade inte för jag var färdig. Nej, men jag ska ha mina turbrallor. Jag hade inte mina turbrallor på mig. Nu kör vi sista banan. Whoop, whoop. Får jag se om du failar någon gång? Ja, men eller hur? Det slutar väl alltid att någon av oss failar. Ja, men typ. Overkligen. Det kliar i mitt öra och jag kan inte kolla i det för jag spelar. Åh, herregud, vilket hopp! Men det blir alltid ett hopp här i... Oj. Så länge de inte slår i bakhovarna. Ja, så blir det här studset typ. Ja. Men det har inte min pinta då brukat, så är det lugnt. Hopp. Säg aldrig typ. Woho! Men den där failen man ju alltid på, det var första failen jag gjorde. Men det är alltid den här som är som ett häck, alltså som är man måste hoppa långt och nära för att inte faila. Den där vid stranden. Jag är slutet och jag har inte failat någonting. Nej, men du har en pintor av som är typ buggad för att inte faila. Du, den är inte buggad, nu ska det inte vara så. Druiden har jag gjort. Ja, det har jag också med gjort. Så. En fail på hela banan. Ja, det har jag gjort så. Då är det Valdale. Valledale. Ja. Jag vet att det heter Valdale, men jag säger Valledale. Det är lättare. Du tycker det är lättare, men jag bara, nej, det är svårare. Du bara, no. Valle Palle. Det var en pant här, hallå. Nej, det var inte för mig. Någon har inte städat. Då tar vi hon där Sofie här. Hon är närmast tävling. Jo. Du.
Oj, Jesus, vad hon hoppar. Oj, jag får hicka. Hoppsan, hicke picke pocke. Ja. Det är väl inget bra. Ja, alltså på det här kontot kommer det att bli... Det var första klockan. Hoppsan. Det här kontot kommer att bli levlingshäng på. Och typ kanske outfitsgrej. Mm. Och det andra kontot kommer det att bli uppdrags. Alltså Hailey. Och sen kanske det blir uppdrag på Antonio också. Jag kommer ju nog göra onsdagsuppdateringen på Antonio. Ja. Och det ska jag på Linnea någon gång. Nu på onsdagsuppdateringen. Jag har inte gjort några onsdagsuppdateringar som jag har gjort. Nej, men jag tänkte jag skulle göra det på Antonio. För det gjorde jag sist. Ja. Ja, för jag har inte orkat. Mm. Och jag kommer göra levelingsäng och lite andra grejer på det här kontot. På Stephanie, så det blir väl levelingsäng och... Det är en blomma där, jag vill ta den. Levelingsäng och... Såna här skumma saker, alltså rouletter och allting. Det kör jag på det här, för jag har mest kläder på det här kontot. Ja, det är inte, jag har inte så mycket. Jag har ganska mycket på det här, men inte Och så blir det upp... ditt hjärta! Och så blir det uppdrag på Hailey-kontot, mitt main-konto alltså. Ditt jäkla med här. Nu ska vi se, vad har vi... Åh, de är så långt åt skogen för mig idag. Och jag hade en väldigt, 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 väldigt nära. Sen har vi en här. Vad har vi sista? Ja, den är allra längst bort också. Alltid är det så. Vi har alla nästan på samma ställe som är så långt bort att springa på. Jag har en här borta. Du, jag ser det bakom mig, kvinna. Aj! Det var en stubbe. Det var ett träd där, det såg inte jag. Nu ska vi se, där har jag en. Den sista är där nere. Så springer vi tillbaka. Och plocka blommor på vägen. Ja, det gjorde jag med. Oj! Jesus! Alltså, nu ska vi springa tillbaka. Ja, det är det. Ajajajaj. Det är det jag håller på med nu. Vad har vi henne? Där har vi henne. Vad blir man på idag då? Va? Vad blir man på idag då? Mål! 1:28. Det har folk skrivit till mig. Det är skrivit global, så jag. Har inte tid att se. Hej, hej! Hejsan. Hörni. Människor? Eller vad säger du? Var ska vi? Eller var är du på väg? Vällersjön. Valledalssjön. Och så står det såhär, Vejdel-championatet kom upp nu. Jag kan inte köra. Nej, absolut inte. Det är roligt, men jag har fel häst. Jag det roligaste är att man ska bara, nu har jag ramlat ner. Jag bara, pjum, där ska man inte ramla ner. Ja, men typ. Man ramlar alltid ner på den jäkla bron. Oj, oj, oj.
Men dit. Det var en panty panty. Och jag brukar också få den där buggen att jag inte ens får trycka när jag har champagne-testen. Jag bara, hallå? Jag tycker de springer så roligt och så söt. Va? Champagne-testen? Jag tycker de springer så roligt med bakbenen. Ja. Jag tänker inte hoppa, för jag har alltid failat när jag har hoppat där. Hoppidoppidoppi, hoi. Ja, alltså man är riktigt seg idag, men det är ju för att det är torsdag. Nästan och klockan här. Är 6:50. Oj. Ja, man är seg för det är nästan helg. Mm. Ja, det tycker jag är skönt. Jag jobbar bara imorgon. Så alltså, helg! Helg, oj oj oj. Jag jobbar inte så vanligt nästa vecka, jag jobbar bara fram till 25, så 26, 27 är ledig. Oj, 26. Oj, oj, oj. Ena är en klämdag och ena är... Jag kommer inte ihåg. Ska klämma folk? Ja, eller hur va? Nej, nu ska vi inte vara sådana. Gud, vad långt jag studsade. Det var som vanligt. Jag ska i alla fall vara med på championatet för 7:30. Ja, men det är inte än. Nej, klockan är inte 7. Nej, och jag fick blomman. Brukar aldrig få den där. Jag brukar trycka på E istället för trycka på den, för det är då man får den. Den här banan däremot gillar inte jag. För man måste vara smidig och jag är inte smidig. Så tar man det lugnt och försiktigt. Och så kutar man inte om det inte är långa sträckor. Då kan man... Oh, vad det kliar. Ringa. Då vi ser om jag klarar att springa fort. Ja. Mm. Jag slår upp min personliga rekord. Ja, som vanligt. Jag travar upp från berget. Jag rannar upp. Jag rannar upp, nu då. Jag springer upp som en vässla. Oj. Den svenskan var inte bra där. Rannar upp. Rannar upp, nej det blev någon typ av svängelska och där gled du. Ja, men vad fasen. Man glider alltid ner där, så. Om ja, man tar genvägen så glider man alltid. Va? Man glider ju som en galn. Jag kan inte vara trött nu för helskotta. Woho! Ja, jag fastnade i en buske, ja. Det ser så roligt ut. Vi kommer att bli pigga sen framåt kvällen, så det är så vi funkar. Ja, jag vet. Det är så vi funkar. Åh, förlåt. Varsågod. Ja, men jag sa förlåt i videon, okej? Antingen handlar det inte om dig, men tack ändå, älskar länge att du sa förlåt. Eller varsågod med nu.
Förlåt, okej. Okay. Min hjärna är lite mindfuckad idag, okej. Okay? Den är lite seg i kolan. Och då blir det fel. Jag kan inte göra så himla mycket, den där ska jag inte hoppa över. Då blir det jobbigt. Åh, jag kunde hoppa över den där. Ja, jag ska inte slåss på för skubba gubbar, det smittas av sig. Sluta. Men det var han som började. Ni får sluta gäspa båda två. Ja, eller hur? Mm. Jag blir bara trött. Men det blir jag om igen när han gäspar. Oj, jag skulle hoppa in där, men det blev inte ett hopp. Jag tar och lämnar in dem sen. Va? Jag tar och lämnar in dem alla sen. Lämnar in vad då? Alla tävlingarna sen, kvinna! Herregud. Ja. Nu börjar hon höra fel också. Tyvärr, jag ska höra om en kvinna. Jaha, du menar de där? Jaja. Här. Ja, för jag gör alla på samma gång. Innan jag lämnar in. För mig såg det ut som att du buggade att du inte skulle ta den där. För det ser ut som att du inte tar flaggorna. Jo, det gör jag visst. Jag ska hem och hämta championathästen sen. Jag ska inte göra så. Jag ser ingenting. Ja, jag vågar inte köra sen. Den är inte så hög level än. Vad är den för level? 8. Den är 7 snart. Fan, nära jag var. Bara ett ifrån. Ja, men typ. Kör vi den sista? Ja. 1, 2, 3, kör. Ja, jag kör den på igen. Åh, Jesus, här får man hoppa. Fan vad din data är efter. Vadå? Du märker det snart. Nu kommer du inte se någonting, men när hon hoppar, nu hoppar hon, och hon, för dig så är det som att hon springer igenom hindren. Ja, men så är det alltid. Så är det för henne med. Hon ser mig. Jag hoppar, men enligt henne så hoppar jag igenom. Jag springer liksom igenom alla hindren. Ja. Woho! Åh, en jäkla stubbe! Vadå? Men jag failade inte. Det är en stor stubbe där och man bara... Kom igen nästa. Spring. Det var liksom länge sedan vi gjorde leveling sen nu. Ja. Jag har inte orkat. Nej, vi alla har inte orkat typ. Och jag slår en korskåd. Personliga rekord. Nu ska vi lämna in allihopa. Ja. Ner till... Ranchen! Jag ska inte ställa mig upp. Va? Datorn vill, eller mobilen vill att jag ska stå upp. Ja. Mobilen säger klockan. Jag har 3 platser kvar i ryggsäcken, herregud.
också. Nu ska vi se. Har jag någonting här? Nej, jag har inte jag. Men jag har en kossa här. Åh, oh, herregud. Kom igen, kossa. Spring då. Men för helvete, ska du inte springa in i trädet? Jag hade inga här då. Jobbigt. Nej, det kommer väl. Där nere sen. Åh, oh. Oh, herregud. Hur ska de tänkt här? Nej, men du, din jäkla kossa. Kossorna är för jäkliga. Ja, jag vet, de är jättejobbiga. De är jobbiga och det tar lång tid. Nej, inte så jättelång tid tycker jag. Det är snart framme. Jag har en höna. Så jag inte får alla kossor för då dör jag. Jag vet att den är envis. Den vill inte ens ha min mat. Men din kossa! Inte åka springa tillbaka, du ska ner där. Nope. Nej, enveten kossa. Jag vet, de är envisna som nästan åsnorna, men åsnorna springer i alla fall efter den. Ja. Eller sju, nu ska vi se vad vi har mera djur. Ska ner till stranden och kolla. Ja, det finns de här nere. Ingen mer kossa på sig. Ingen mer kossa. Ingen... Jag ser ett får här. Men... Jag vill inte ha ett får. Just men nu okay, har jag bara ett kors. Djur som springer efter mig. De är inte så jobbiga som kossor då, i alla fall. Nej. Är det någon som skriver till mig? Måste kolla telefonen? Nej. Det var någonting här. Jag har ännu en till höna. Åh, det kliar ögat. Men det kliar inte så när jag tog min pollenallergi förut. Som jag matar min häst röv. Va? Jag matade min hästs rumpa. Fy fan. Alltså gud, jag orkar inte. Nu ska vi se, nu ska jag bara ha två djur till. Ja, det behöver jag också. Jag har två till. Jag har två höns. Kom igen, Fred. Spring nu. Jag har tre djur. Jag behöver till så. Du ska in i mål. In till Mary nu. Här var någon människa som stod mitt där och bara, hallå. Jag ska försvara någon, hej då. Hon bara, nu ringer jag hem, hej då. Jaha, tänkte jag. Typ. Jag har ett får här. Jag behöver bara ett djur till. Det är inte alltid man hittar alla djur.
Nej. Och varför är du just där borta för? Man ska kolla på kullen också. De kan vara på kullen också. De kan vara på så skumma jäkla sidor. Mm. Nu är du där och snäll. Ingen där, nej. Här var en blomma i alla fall. Gillar dock inte att få djur på stranden om det inte är någon sån ärna som typ följer efter den. Nej, det är bara tre. Tror jag. Måste bara kolla. Dubbelkolla igen. Ja, ibland är de där de typ inte ska vara. Ja. Nej, jag hittar bara tre. Ska jag se om jag hittar mitt fjärde. Ska vi köra tävlingen? Vi ska köra solo först. Ah, Jesus. Då. Ska vi se här. Jag hittar bara tre. Ja, idag hittar jag bara tre. Det gjorde jag också. Bara tre då. Nej, Findus. Findus. Mamma kan inte bara ha dig. Nej. Sluta gnä. Hörru du. Ska jag ge dig en snyting när du gnäller, va? Det skiter han i, vet du. Nej. Vad är klockan? Jag ska... Nej, Findus. Var är Findus? Mamma ska ringa hem och hämta Pinto och Röven. Åh, vad är det människor? Jag fastnade. Förlåt att jag jamas här, men... Min katt har fått damp. Han har väl allt? Ja. Kom Pintus. Jag kan försöka vara med på kämpa. Jag tror inte att jag kommer vinna med level 7 häst. Men Findus. Det är ingenting jag lovar att jag gör. Nej, men det är alltid bra att försöka. Ja. Nej, Findus. Nu får du faktiskt lov att ge dig. Kan ni inte ligga här? Nej. Du kan inte det. Jag ska bara göra utmaningen också. Mm. Undrar om jag möter idag då. Jag springer ner och ställer Beatrice, jag möter Beatrice och tack gode gud att det är henne. Och inte Josh eller Scott, hon gillar jag inte. Aj fy. Alltså Beatrice är så långsam. Jag vet, hon tar så lång tid på sig. Nu är det en mål, så... Åh, gud. Mm.
Och nej, inte slalom. Jag gillar inte slalom. Inte slalom, nej jag kan ha. Nej, jag gillar inte slalom. Så. Men jag vann ändå över henne. Ändå hon inte fuskar på, det är de här tre, men den sista fuskar hon var massen på först. I början, det gör allihopa. Tänkte att du får komma hit och ställa dig sen så ska jag ta en miniatyrbild. Ja, jag kommer så fort jag är färdig här. Japp. Jag ska bara köra med två sista. Jo. Oj, oj, oj. Men Beatrice, du är så långsam. Kom igen. Öka snabbheten på hästen. Kvinna. Jag lämnar klubben. Jag lämnar klubben. Inte klubben. Jag lämnar gruppen. Blä. Går bra nu. Går jättebra. Går jättebra nu. Ja, oh, men eller hur? Det går jättebra. Inte riktigt. Nej. Inte riktigt. Nu kör vi den sista. Jesus Kristus. Jag ser så fort det går att springa. Nu tog det slut av snabbheten. Kom igen. Kom igen, Jesus. Så. Åh, det kliar. Bam, bam, bam. Nu kommer jag. Kommer hon. Jag har något i mitt öga. Har du något i ditt öga? Ja. Åh, hej då. Kom igen. Jesus. Kom igen, Moonstar. Du måste springa fortare. Mm-hmm. No, man vill inte. Nope. Mm-hmm. I don't care. Mm. Ja, lite så. Men han sa ju att det är typ... Det var 24 minuter kvar typ när jag kom in. Ja. Här är roligt att de skrev i globala. Ja, de har en klubb för 16 plus. Jaha. Trevligt för dem. Trevligt. Oops, hejsan, hej och hopp. Är jag framme för det? Oj. Är du framme? Där är du. Kom och ställ dig här. Men ta det lugnt lite, så snabb är jag att ställa mig. Ja, men nu kommer ju en annan människa in här. Hästis, upp med huvudet. Nej, hon vill äta grus. Ja, men typ. Man får göra så. Och så. Och så får man göra så. Och. Det regnar hos mig.
för jag hör det. Det smattrar. Jag hör det genom när jag kommer in igenom i tunnorna hos oss. Där poolen. Så. Vattentunnorna. Då låter vad, då vet jag att det regnar. Ja. Ja, vi är folk. Tydligen ligger folk här. På det här kontot, det visste inte jag. Typ. Då blev jag varm. Så. Ja. Blev du varm plötsligt? Ja, jag blev varm. Herregud, jag måste rensa vilka jag har som vänner. Jag måste ta bort lite vänner. Du måste ta bort. Du. Tänder bort det. Ja. Jag kan ta bort ditt hela Winterfall, den får du ta bort. Så. Men hallå? Den har jag ju inte ens kvar. Nej, men det visas kvar på mig. Ja, men det är alltid så jag tror att det tar ett tag innan de... Det är ju stängt nu, så. Så, nu har jag tagit bort några vänner, så. Och det kliar. Kommer gå åt skogen. Och jag har redan 46. Jag har 45. Och den som är level 23 här. Kommer in. Jag kommer inte ha någon chans. Mm. Jag kollar Star Stable här på Outlooken också, men nej, inget där. Nej, ingenting där, nej. Nej, man kanske ska... Ska jag ha fortfarande ha allting igång, eller ska jag... Kommer det väldigt tråkigt här mellan mig. Tänkte jag skulle avsluta efter championatet i alla fall. Oj. Tänkte jag. Nej, lite så. Känner jag. Jag bara, jag kan jag kan inte gå in på YouTube för att jag har spelat. Det är igång. Hur ser det ut här? På analys. Oj, 353 visningar. Oh, holy crap. Oj, oj, oj. Exponeringar 4000. Lite så, va? Oj, Jesus. Ser bra ut. Ser ut på min dag. 11 visningar. Åh, herregud. Alltså, det låter ju rätt roligt här. Bara pling! Pling! Det ser bra ut. Gud. 11 visningar. 12, 8, 6, 7, 16 och herregud. Ja, du har 20 prenumeranter nu. Ja. Vad har jag då? Ska jag kolla. Jag vet att mitt börjar minska. 32. Här är min YouTube-kanal. Så ni vet. Så in och prenumerera. Tycker jag. Min bakgrund. Nu ska jag in här igen. Så.
Fick ni se lite? Men jag kommer också spela in på Stephanie, men min YouTube-kanal heter Hayley Nightstorm. Hayley Nightstorm. Ja, Hayley Nightstorm. Mitt typ bästa efternamn typ. Ja, men jag gillar mitt. Så. Jag har Linnea Crazy Park. Det passar dig. Mm. Ja. Det passar dig. Nu fick jag det. Det är mitt mainkonto också. Över 22. Webbhallen. Du. För det trodde alla att jag skulle komma till level 22. Det tog så lång tid. Det tog flera år att komma dit. Ja, men eller hur? Två nu kommer folk att vara med här. Aha, han är där. Jag ser min... Jag ser som en Colette Sweetheart. Nu ska jag springa runt här. Och jag ser min här, min bror här. Ser du din bror här? Ja. Jaha, spelar han också SSO? Mm. Kanske takt. Min bror har kommit tvåa på den här kämpen, så jag... Kors i tak. Jag kanske ska skriva. Vad heter han då? Capri Snowhill. Mm. Jag står här borta. Jag står på mitt favoritställe. Jag måste sätta mina händer. Jag är kladdig, men det är för att jag käkar choklad. Men det stämmer som vanligt då. Ja, men eller hur? I'm back! Snart. Passa på. Och gå för det var också. Men vad du skriker, katten? Och du pratar, bubbidubb. Ja, hej Filippa. Du står verkligen i snutup framför mig. Eller snett. Oj. Nu. Mm. Skrik, Pelle. Hej. Men du vet att du kan inte vara här hos mig i mitt knä när jag ska spela sen, Windows. Det vet du, va? Mm. Mm. Du. Du får faktiskt lov att gå upp där.
Emin. Nu får du gå och lägga dig där istället. Så. Min katt är ruskigt kramsjuk då. Mm. Och väldigt pratglad. Jag är ledsen om det blir lite tråkigt här i typ 20 minuter. Men vi står och väntar på att champagne ska börja. Ja, jag sitter och skriver. Hon sitter och skriver och jag sitter och väntar på att champagne ska öppnas så man kan få anmäla sig. Ja, man får alltid vänta 5 minuter. Ja, jag vet. För det kommer inte upp här på tavlan. Det är så champagne. Man har gjort det så istället. Så man sitter alltid här och typ stressar och bara kan de öppna, kan de öppna? Typ. Och jag kommer hamna i grupp 5. Det hade inte förvånat mig. Inte mig heller. Filippa, varför vill du stå? Jag kommer nog grupp 1 eller 2 för jag är level 22 så är det. Mhm. Som har blivit typ lätt. Lätt. Åh herregud, jag hoppas inte jag är med samma som min bror för då dör jag. Du sitter i rummet, han sitter i ett annat rum. Nej, han bor inte här. Han bor i Falkenberg. Så han är inte här. Jag har 2 bröder. Han bor i Falkenberg. Mm. Hej. Hejsan, hörni. Hallå. Hallå. Den här kommer hamna på en timme, men det gör ingenting. Man är på 52 minuter så. Men jag tänkte bara att vi skulle avsluta när vi har kört championatet istället. Det blir en bra avslutning. Mm. Jag har skrivit. Jo. Men kan de köra igång eller? Det är inte det är 2 minuter kvar. Jag vet, jag såg och kollade på det så bara. Kollade på klockan. Det roliga är att det var ju liksom inte mycket folk här när jag stod här, så jag plötsligt bara välder in folk. Jag bara, hej! Mm. Ja, jag håller på att skriva till min bror och en tjejkompis. Mm. Som heter Colette Sweetell och Capri Snowy heter min bror. Men han bor i Falkenberg. Mm, Falkenberg. Ja. Jag har varit där så många gånger så. Min mor och far bor i utanför Falkenberg. Västsikebro. Oh. Oj. På en gård. Åh, anmäla sig. Hur kommer de åt efter? Herregud. Ja, 250 XP är väldigt bra att få. Det är ja. Hon är level 23 och hon kollat. Och min bror och jag är level 22.
Han har varit level 22 längre än vad jag har varit, så. Jag har inga benlindor till kristen. Nej, jag måste köpa. Oh no. Gå in och köpa. Jag hinner köpa. Men vad ska jag få benlindor så? Tja. Köper dem. Så. Sådär. Oj. Och Jesus fick en grön häst. Men den är ju magisk. Och vänta, va? Kan. Ja, du, den där jäkla hästen. Den är så ful. Och Jesus, vilka ögon. Den är läskig, de där ögonen. Kommer spela in på Heilisen, tror jag, när jag gör lite uppdrag. Men jag ska levla vidare sen, så jag vet inte vad jag ska göra. Prata med tjejer, tror jag. Fast när jag levlar klart hästen ska jag prata med tjejen. Om inte hon sover, men jag kan gå in och prata med henne då. För att gå in i samtalet. För det är fortfarande igång. Det är ju roligt. Det samtalet har varit igång i flera timmar också. Alltså det är roligt att man inte ser hur långt, alltså hur många timmar man har spelat in på eller pratat på Discord. Ja, man ser inte när man är i grupp med servern, men när man är privat och jobbar. Gud, vad trött jag är. Ja. Baconet. Okej. Det är någon som har Halloween-sminket. Sen förra året. Ja. Jag bara, hallå. Hallå. Nej, avsluta efter det här. In på Heal-kontot. Kolla om man har uppdrag. Jag är level 10. Jag är level 11. Jag blir det. Bestäm dig nu vilken level du är, kvinna. Jag är i level 11 på Heli. Jag gick ju precis upp i level. Jag var i level 10. Det här kommer gå åt skogen, tror jag. Ja, det brukar gå åt skogen för mig när jag gör det här. Jag är alltid nervös när jag gör det här. Ja, det är alltid nervös. Man bara... Jag hamnar i grupp 1 eller något sånt. Grupp 5 skulle inte förvåna mig att jag hamnar där. Det är för att du är hög level. Jag är bara level 20. Jo. Jag hamnar med dem som är level 22 och 21. Jag har inte fått grupper där.
förvåna mig inte om du kommer. Grupp 7 liksom. Jag hamnar med min bror. Grupp 6? Ja, jag hamnar med min bror. Fasen också. Hon är level 20. Jag vet inte som där hon är. Jag kan inte trycka på henne. Jag hamnar i samma som min bror. Shit! Pomfretas! Holy macaroni, nu kör vi! Jag kör om 1 minut och 27 sekunder. Jag hamnar alltid med de som är typ lätta, så man bara, hejdå, bye! Jag hamnar alltid med de som är level 21, 22, ibland 23. Mm-hmm. Jag börjar 10 sekunder. 9, 8, 7, 6. Det här är så jag... Varför man alltid lika nervös varenda gång? Nervös, ta det lugnt, ja, det var, andas. Kalle, jag är på 50 plats. Ja. Kalle, ingen. Jag ska bara komma in i mål, okej? Okay? In i mål. Jag med. Min bror ligger rätta för helskotta. Åh, herregud. Jag ligger trea. Hur kan jag ligga trea med level 7 häls? Hur? Hur? Ja, du, bra fråga du. Oi, vad roligt. Det kommer lagga på mig när jag kommer förbi er. Jag lägger tvåa. Vad i helskotta händer? Mm. Jag lägger detta. Nu! Nu du! Vad fan ska hända nu? Ja. Nej, värst. Okej, jag ska vara tyst hela vägen. Jag ska göra ut. Okej, tvåa. Mm. Han också, okej. Okay. Om jag kommer tvåa eller trea så blir jag nöjd. Oh, så laggigt. Det är alltid laggigt där tycker jag. I början. Ja, i början, ja. Sen bara, nej, det är inte laggigt längre. Okay. Hur är det här som min bror? Okej, jag lägger trea nu. Nej, här ska jag inte hänga. Åh nej, inte. Tvåa, ja. Det ligger alltid tre, jag låg ett med ett tag och gud, sen bara, jag kommer inte över den här. Nu ligger jag sist. Jag kommer väl komma tvåa då. Idag gick det inte bra, men jag säger det. Jag ska bara in i mål. Jag failade totalt. Okej, jag kommer ingen... trea. Ja. Bättre det än att komma sist. Det är det jag säger, man ska inte spela in när man gör det här. Han också, jag ligger fyra. Skita ner dig. Nej, jag kan fyra. Skitjämma. Fyra. Nu ska jag bara skriva att det är brossan också. Brossan. Men jag tänker ändå så här, någon gång ska man ju också komma sist, för jag har så mycket medaljer på det här, så att... Ja, kom fyra. Mm. Bra det ändå, jag ligger sexa. Jag var inte riktigt beredd på det där glidet idag. Nu ska jag se vart jag ska. För det laggade något kopp i göst idag. Jag tänker inte levla i din och oj, oj. Jo, i ena kan jag, men inte i andra. Nu ser vi vad jag ska ta. Ja, jag kom femma i alla fall. Jag vet inte om jag något med sist. Om det. Ja, hellre det. Men det är liksom bättre det, så jag låg ju etta så länge. Men jag har ju vunnit det här så många gånger, så. Jag failade totalt idag, men det gör ingenting. Ja, jag ska säga bye bye. Adå, vi syns någon annan dag. Mm. Ni måste säga hej då. Hej då. Hej då.